det finns ju mycket som är bra med internetdagarna. Jag har varit här i flera år så. Men jag skulle säga att det är liksom alla härliga människor och all kunskap som samlas. Det är ett tillfälle att verkligen liksom kraftsamla, ställa de svåra frågorna och lära sig nytt. Vi är ju moderator för ett AI-spår här idag. Och jag skulle säga att det är ett tillfälle att verkligen sätta fingret på de viktigaste frågorna. Att många funderar på AI-utveckling. Hur börjar man? Hur kommer man igång? Vi har pratat länge om liksom det här som en form av trend i Sverige och så. Men nu känns det som liksom det är här. Vi ser andra länder som går om. Och det är dags både liksom Sverige, näringsliv, offentlig sektor och kraftsamla. Jag tycker man hör det i föredragen. Att liksom nu är det väldigt många som är på gång. Så. Och det börjar komma upp på ledningens bord. Så för oss är det väldigt mycket att få höra de diskussionerna som är, men också få nätverka med väldigt många intressanta människor.